28. På en enkätfråga svarade 23% ja, 61% nej och resten vet inte. För många svarade vet inte om antalet tillfrågade var 25 000, nej 2500. 2500. 2500, förlåt. Okej. Då ska vi ha 100% först, kanske. Och så det här har vi 23. Så det här har vi också med 61. Så har vi 100%. Så det här med, vad blir det då? 84%. Vi skulle skriva också procent där. Så får jag 16%. Som är vet inte. Så vi tar... Fråga egentligen är, vad är 16% av 2500? Det var det stycken som svarade enkätfrågan då. Det vill säga andelen. Har vi där, så har vi 16% eller 0,16 i decimalform. Och hela är 2500. Så, för att räkna delen, enligt den här triangeln på min sida, så har vi hela som är 2500. Multiplicerar med 0,16, alltså delen. Så 2500 multiplicerar med 0,16, så har vi 400. Så 400 stycken som svarade vet inte. Förstår ni inte den här metoden, så jag har några metoder som jag ska diskutera lite. Andra kanske kan tänka så här. 16%. Nej, låt. Svara 100%, det vet inte. 16% än. Motsvarar 2500 stycken. 1% måste svara 25%, 25 stycken. Så för att få 16% så multiplicerar man 25 stycken med 16. Så vi hoppas att vi får 400 stycken. Andra gör så här. 100% motsvarar 2500. Och sen 16% vet de inte. Så skriver man x. Så har man x dividerar med 2500. Oj. Är lika med 16 dividerar med 100. Därför den, om man dividerar med den, det måste jag den här dividerar med den. Så om man multiplicerar båda led med 2500. 2500, så får man den här som är 1, så har jag bara x är lika med 16, multiplicerar med 25. Exakt samma som vi har gjort här. Så blir det 400 också. Olika metoder, samma svar.